1308 eh, Höjden y meter på en gran planta x år efter planteringen kan beskrivas med funktion y är lika med 0,6 plus 0,4x. Då har vi fyra frågor där. Jag ska försöka att eh, svara på de frågorna. Eh, så Första frågan är i a där då. Om ni är a där. Hur hög är plantan tre år efter planteringen? Då har vi pratat om meter, alltså Y är lika med 0,6 plus 0,4. Som ni ser där, x år är det, så vi har x som är 3 multiplicerat med 3. Så har vi 0,6, prioriteringsregel, plus 1,2 så har vi oh, ja, ja. 1,8 meter. Det är jätteviktigt att ni skriver meter. B. Ange och tolka funktionens M-värde. Alltså M-värde är det talet som är ingen x, så 0,6. Vad betyder den? I er handbok så har ni den här plantan, eh, plantan, eh, bilden på plantan. Det betyder att någon ska eh, plantera den där plantan. Där är 0,6 meter, så skriver jag här 0,6 meter. Alltså plantans höjd eller längd när planteringen sker. Ska vi titta på Se, ange och tolka funktionens k-värde. Alltså k-värde c, c. Så ser vi att k, den siffran bredvid x, det är 0,4. Eller ser meter per år. Alltså den där som är, det betyder att den växer 40 cm per år eller 0,4 meter per år. Det är den som säger det till oss. Och sen det. Efter hur många år är granen tre meter hög? Och då pratar vi om Y är lika med 3. Och vi har fortfarande det där, så Y är 3. är lika med 0,6 plus 0,4x. Jag vill inte ha 0,6 där, därför jag vill ha bara x. När är frågan? Så jag måste ha negativ 6 till båda leden. Så har vi... Jag gör här 2,4. Är lika med 0,4x. Jag vill inte ha 0,4x där så dividerar jag den här. Kommer där 0,4 också. Och det högerled led med, med 0,4. Och Då har vi 24, det vi drar med 4 är 6, alltså x. Så det tar 6 år skriver jag här under. så att ni ser. Vi pratar om en, ett äh, år, så det tar 6 år innan den når 3 meter hög.